Ja, Lennart, vad blev förlust i premiären? Hur skulle du vilja sammanfatta kvällen? Eller sammanfatta matchen, ska vi säga. Matchen, och ja, man kan ju sammanfatta att det var poängförlust. Och det är det man spelar för. Man spelar för poäng och vinst. Så det är surt. Men jag tycker vi gör en bra match. Finns skavanker i matchen, kan man väl säga. Kanske borde ha skapat lite fler målchanser med tanke på att vi hade rätt stora delar av matchen hade vi bra kontroll, bollkontroll. Och gör massvis av bra prestationer. Vi hade pratat om att ha... Alla har ju snackat upp Häcken lite grann. Och vi menar på att vi är minst lika bra som de är. Och det tycker jag vi visar idag. Men utifrån bollinnehavet så tycker jag att vi borde skapa lite mer chans. Jag tycker... Ja, ibland väntar vi på att få chanserna istället för att skapa chanserna. Känns det som. Rättvist eller inte rättvist, jättesvårt att bedöma. Straff eller inte straff, jättesvårt att bedöma. Är du skön? Besvikna men rätt, om man säger nöjda, men tycker ändå att vi gör definitivt ingen dålig match, utan vi gör en ganska bra match. Är det skönt att Allsvenskan äntligen är igång nu, så man slipper den här gå och vänta och veta inte riktigt var man befinner sig? Mycket skönt att Allsvenskan är igång. Och jag känner precis som att vi fick lite energi av en, trots allt. Nu är det väldigt kort efter matchen, men att vi har fått lite energi och visa att vi står upp mot ett av favoritlagen på ett bra sätt. Ja, det är skönt att Allsvenskan är igång.